är det som händer inuti i min rumpa? Det här är en chans som jag inte får sumpa. Jag sitter i möte med gubbar i kostym. Just nu så vill jag vara anonym. Jag kan inte längre hålla tätt. I trosan lägger jag en omelett. Alltså det blir varmt och rätt på stolen. Jag reser mig upp och lyfter på kjolen. Och visar alla, jag har ätit majs. Jag tar mig en tugga och rapar av mig sen. Sen torkar jag av rösten på en Dijon frisé. Alla bara stirrar och säger ingenting. Jag undrar om de någonsin har träffat Staffan Ling. En vd från ett storbolag reser sig och säger: jag undrar om vi kan få smaka dina bajs, vad säger? Goda herre, nu ska du få se. Jag siktar på hans kom och sprutar blod i diarré. Över hela ansiktet får han min varma skit. Jag hoppas att det smakar nu i Bon Appetit. Han gurglar och säljer och gör sig så här. Runder smaken lite sämre fatkaraktär. Det kan bli en matet, till och med en lukt. Detta kommer bli vår bäst säljande produkt. Med dig i sin toffelstrut. Sen får alla på mötet varsin släck.